Förlåt att jag inte gjorde en YouTube-video igår. Det var för sent och jag var för trött. Så, ja, förlåt. Men jag tänkte göra en YouTube-video där jag sitter och spelar gitarr istället. Eller kanske nu grilla marshmallows. Jag vet hur man gör när... jag vet hur man filmar på mobilen. Jag ska försöka göra det. Men annars kanske det inte blir någon video om marshmallows eller skogen eller någonting sånt. Men jag kanske vill göra en massa videor, typ fotboll, bada, jäkas med bada, sen kanske jäkas med fotboll, sen kanske typ epic fails på fotboll eller någonting. Ja, typ något sånt. Så jag beklagar för att jag inte har gjort någon YouTube-video. Så ja, det var typ det. Så hej då. Syns nästa gång.